Thank you. Ja, nu ska vi vandra här igen då. Det värsta sandranden. Jag åker min båt här och min kanot. Vi har inte hamnat. Det har börjat lysa på mig här nu. Ja, jag får nog bli sista grottan på denna resan. Det känns som man har fått väldigt mycket grottor nu. Ändå är det häftigt. Men man kanske ska göra något annat nu också. Då är vi dags att gå ner igen till min kära kanotpilot. Eller kanotchaufför. Kapten, kanotkapten. Vad kallas en person som kör en kanot? En bra fråga. Men det här var väldigt häftigt. Jag vet inte, hoppas videosarna blir bra. Jag försökte ta foto, men fotorna gick ju typ inte få bra bilder. Men video, jag tror jag fick till några videos här. Men mot kaptenen off Konglor Cave.
Vi är på andra sidan nu. Se vart vi ska nu då. Kanske till en liten by kanske. Har jag hört lite sånt. Men vi fortsätter att kolla framåt. Det var den båtturen. Nu ska vi väl, jag tror det är en här liten by som vi ska googla upp och kolla vad som finns. Halt är det. Så, nu är jag på trappa lite bättre. Får vi hoppas att han är kvar. Han pratar ju ingen engelska. Han sa bara gå upp på se. Vad vi har här då? Kanske går något att köpa någonting gött här. Ja. Welcome to Pier of Natan Valley. Ja. Ja, det var inte så mycket till by, men det var lite försäljningsstånd, men nu har jag hamnat på en resort. Tänker se om de har något att käka. Fan, klockan är 1. Vi käkar frukost vid 8-9. Så jag vet inte riktigt hur det funkar att komma tillbaka där. Om de hoppas att de väntar, eller om man tar en annan båt. Spännande, men här kan man bo också i en bungalow om man vill. Om man åker den här Takhed-loopen som jag har pratat om lite i videon. Man kanske ska göra ändå. Det är så här, jag är kluven till det. Ska spendera tid och pengar på det. När man har gjort höjdpunkten, säger de. Jag ska se här. Här har vi ett stort träd där det står skylt. Mat hitåt. Rakt fram. Men det är väldigt fin natur här. Det påminner väldigt mycket om Vietnam. Jag är ju ganska jämnhöjd med Pongna och Hangeng-grottan. Men därför naturen är ganska lik. Kan jag tänka mig. Men vi ska se vad vi får för mat här. Eller finns det någon mat? Det är mycket fransmän här så det finns säkert någon baguette man kan köpa. Häng med. Jag skippar nog här. Jag vet inte. Väldigt nice, men det var väldigt mycket folk här. Så vi får se om vi hittar något annat ställe att käka någonting på. Annars var det sån jävla, det är väldigt lång tid att få mat. Ska se, kan ju se om det finns något annat mer ställe som inte är lika populärt. Sen var det de där fransmännen som inte som den här gruppen som jag visade förut i videon, som det var de som var där. De var ju inte jättetrevliga. Så det var inte så jättetrevligt att vara där då. Men vi hittar något annat. Vi hittar något annat vi kan stoppa i magen. Släng med bara. Ja, nu är jag tillbaka här.
här i området som jag hamnade i efter de blev släppte av mig. Jag tror inte det finns så mycket mat, men det finns något att dricka kanske. Några snacks kanske det finns. Vi får se här vad de har. Hello. Ska se. Ja. Jag vet inte vilket som är öppet här riktigt. Här sitter det någon annan. Hello. Are you open? Are you open? Are you open for business? Do you have cold drinks? Oh, perfect. Thank you. Yes. Do you have something to eat? Yeah, the food. Do you have something to eat? Yeah. Yes. Bento. Okay, yeah, perfect. Yes, thank you. Yeah, can I sit down? Yeah. Oh, blir soppa. Det blir bra. Lite mer gemytligt. Har vi en hund här? Ja. It's okay to drink? Water. Yeah, water. Yeah, we have one water. Yes. Vatten. Yes. Så en tant och i vatten. Thank you. Så. Då kör vi. En soppa. Vem som ska laga till den, det vet vi fan. Oh, thank you. Oh. Sorry. No problem. Thank you. Thank you. Yeah, I like to make it. Yeah, thank you. Oh, it's okay. Yeah, okay. Perfect, thank you. Ja, det blir soppa. Väldigt vad omhändertagen man blev här. Ja, men de var väldigt trevliga här. Skillnad. Ja, man ska gå till den lokala. Ska vi se hur det smakar då. Mycket nudlar. Smaka på det här istället. Och varmt så gött. Perfekt, thank you. Jag sitter och kollar på mig när jag äter. Thank you. Okay, yes, perfect. Så, tar vi upp lite pengar här igen. Vad här är plånboken. Thank you. Okay. Bye. And your names? What are your names? Susavan. Yes. Tui. Yeah. Andreas. Yes. Thank you. Bye. Bye. Wow, det var ju typ världens gulligaste
restaurang då. Hur härliga som helst. Och kostade 65 000 kip typ 30 spänn eller något. Ja. Nu ska vi väl, ja. Ja, det var väl typ lunch man skulle käka här. Och sen kan man ju åka vidare. Om man hade moppen med sig så kunde man ju ta den på genom grottan och sen så åker man vidare. Men jag har varken moppen någonstans här så jag ska väl åka tillbaka till mitt lilla krypin. Tänkte jag. Se hur det går. Men det var det, alltså Laos på landsbygden, det var väldigt trevliga. Väldigt, ja. Men vi flummar väl vidare mot Konglor Cave igen då. Ska vi se, här är en karta. Se vart det är. Ja, här bor jag. Och här är vi nu. Så vi åkte igenom här. Så här är ju själva loopen då. En del av loopen. Det här är nog loopen. Här är loopen. Den här jag pratar om. Man kan börja här. Så kan man runt här. Och här är jag. Så man kan åka runt här. Det är väldigt populärt att göra det. Men jag var inte sugen på att köra moppe. Det är därför jag inte gjort det. Men i nästa video så ska jag ta mig hit. För det finns en utsiktspunkt där. The Rock heter den. Och där kan man åka zipline och grejer. Och man ska kunna ta en tuk-tuk härifrån till hit för typ 75 spänn. Så det är planen i nästa video. Men det skulle man, jag är fortfarande sugen på att göra loopen, men tid har jag. Det är mer vart man vill lägga sina pengar på. Men nu tror jag att vi kör tillbaka till grottan. Och så får vi se vad som händer. I resten av videon händer nog inte jättemycket. Lite grottäventyr igen. Och i nästa video, som sagt, blir det en viewpoint, utsiktsplats. Han väntar ju på mig. Och lite oro. Jag vet inte riktigt. Ibland vet man inte hur allting ska vara organiserat. Men nu kör vi. Motorn hoppar igång. Jag gör några avslutande ord efter vi har kommit tillbaka. Så häng med till grottan igen. Konglor Cave är vi nu. Ja! Ja, då så är vi utanför, då är vi klara med grottan och den här lilla turen. Konglor Cave är klar nu. Den har vi checkat av på listan också. På aktiviteter här i Sydostasien. Ja, det var faktiskt en väldigt bra tur till slut. Man fick vänta lite, det var väl lite störande. Men när man väl kom på båten och så blev det blev en mysig dag. Mysigt några timmar. Så det är helt klart värt 100 kronor. Skulle jag säga.
Men det här är ju som sagt avslutet på videon. Ja, så nästa gång så ses vi på The Rock Viewpoint. Och åker lite zipline förhoppningsvis. Så man kan klättra lite i berget också. Så det blir lite sånt i nästa video. Förhoppningsvis. Om jag inte bestämmer mig för att göra loopen, då kanske då blir det något helt annat. Men tack för att ni har tittat. Och glöm inte av Konglor Cave. Så det bra. Ciao.